Jag ska här beräkna värdet på y om x är en tredjedel. Så då sätter vi att y är lika med 2 gånger en tredjedel minus 3. Tre. Det här blir då 2 stycken tredjedelar minus. Och 3 hela, det är detsamma som 9 stycken tredjedelar. Och 2 minus 9, det blir minus 7 stycken tredjedelar. Så svar här. Y är lika med minus 7 tredjedelar.